Hej och välkomna till mig, Kim Power! Ännu ett avsnitt av Hobo Challenge. Jag tror det blir Hobo Challenge del 5 typ eller något sånt. Ja, det har hänt mycket sen sist. Nej, egentligen inte speciellt jättemycket. Men jag kan berätta saker här nu. Det var så att jag började spela lite Homebrew Challenge så för att fixa lite grejer. Och tänkte, men jag vill spela in ett avsnitt med det här liksom. Och vad ska vi göra? Jag har ingen aning. För att det är söndag när jag spelar in det här nu på Sims. Och då så är det på måndag ska han börja sitt nya jobb. Och då tänkte jag, det kan ju vara kul för er att liksom vara med på det. Så då tänkte jag, men jag får ju spela liksom genom helgen. Men sen så ringde det någon, nu blir det konstig dialekt eller någonting där. Då ringde i alla fall Stefan som står där i rött hår, tror han heter. Och frågade, det är en galen fest, vill du följa med på en fest där vid klipporna, tjolabling. Och då tänkte jag, varför inte liksom? Det finns ingenting som säger att Jack inte skulle gå på fest liksom. Det är ju mitt ute i skogen, så det borde inte kosta några pengar på honom så. Det enda som kostar pengar är att få honom att åka dit. Då tänkte jag, då ska jag ju fixa det direkt. Så jag tror jag har... Ja, precis. Så för att kunna skriva in det här måste ni skriva testing sheets true först. Men de här koderna och så står i videobeskrivningen som vanligt. Så, då har jag bort 10 kronor för att han åkte hit. Och sen ja, en del kanske ser det. Jag har bytt lite kläder på Jack. Och jag tänkte att det kostar inte pengar. Det enda som kostar pengar är ju att skaffa en byrå eller någonting. Men han... jag gjorde det på ett uteställe. Men jag minns inte när jag gjorde det och vilket ställe jag gjorde det. Men jag gjorde det i alla fall och jag tänkte det. Det borde inte kosta någonting för att jag tittade på någon annans, inte Hobo Challenge, men det var liknande så här challenge. Och då så ansåg den personen att eftersom att han inte har, eller den simmen som han har, inte har några pengar. Liksom, borde inte ha så många speciella andra kläder. Som till exempel, inte för att vet du, säga att David gjorde fel eller någonting. Men hans sim i hans Hobo Challenge har lite finare festkläder. Och då till exempel så skulle inte den hobon egentligen ha råd att ha det. Ni fattar. Så då fixar jag hans kläder så att de är lite mer lika alla kläder han har. Så att liksom helt enkelt att det ska föreställa att han har bara några få kläder att välja mellan. Det här är de gamla vanliga jackkläderna som vi är vana vid. Ja, det här är hans vanliga kläder. De andra kläderna såg ni. Och sen tar vi inte den. Då tar vi till exempel fest. Och då tänkte jag så här att när han har fest, då ska han inte vara speciellt mycket mer finklädd. Typ så här att man kan tänka sig att någonstans där hemma har han liksom sparat en skjorta som ska vara ren för festliga tillfällen och fin här då. Det är samma sak här liksom att man har det är nästan samma kläder som man har på vardag 2 tror jag. Det är nästan precis. Utan att det här liksom ska föreställa att hans kläder är mer smutsiga liksom. Och sen hade jag en tanke bakom att eftersom att han håller på att måla nu att det kanske råkar bli lite så liksom. Ja, sen idrott liksom, det är så här, det här linnet kanske ingen har tänkt på, det bara jag som tänkt på det här, men det är en detalj liksom att det här linnet är med honom nästan genom alla hans klädstilar liksom för att visa att man kan tänka att han har samma linne på sig hela tiden, att det inte är så mycket att välja mellan, du vet. Som till exempel här, det där linnet igen. Liksom han får använda sin fantasi. Ah, okej, vi kör. Okej, jag hade en liten tanke med varför han är på den här festen. Och det är att liksom Jackis, det går bra för honom nu. Jackis. Så jag tänker liksom det att han har jobb. Han har liksom hus och alla de där rummen som man typ behöver. Och han har skaffat vänner. Här är en av hans närmaste vänner. Där är Robin och sen då är Stefan som står där. Det är hans närmaste vänner och det är hans grannar också. Men grejen är den att jag tänkte att han skulle liksom jag kanske träffa någon som han är lite mer liksom intresserad av någon gång. Och liksom då passar det ju jättebra att han ja, ute på kalas helt enkelt. Jag kommer Ida, och det är Tony, och det är Aurora, och det är jag. Än så länge så är det ju bara sådana som jag vet är tillsammans. Hon till exempel, hon har ju sin man. Han vet jag inte. Hon har ju precis skaffat en kille, för jag har fixat det. Och alla är liksom bara gamlingar och ingenting intressant för Jackis än så länge. Vi får se hur det artar sig, men nu får han dansa. Har vi några kriterier? Dra ner på stan med dina vänner. Planera en natt med dans på den lokala nattklubben, tjolabling och allt det där, men ja, ja. Men vad är det här då? Va? Sitter du och smsar när ni står bredvid varann? Hörde jag hörde att du har blivit vän med Lisa Olsson. Hon är ganska cool. Okej.
Måste du smsa, du kan ju säga det, vi står bredvid varandra, herre Jesus. Det är så här, Lisa är där. Och ja, vi har börjat bli ganska bra vänner, eller just vi, Jackis och hon. För jag tänkte att hon hade på sig så här vildmarksgrejer. Och då tänkte jag, Jackis han gillar ju, jag var ute i naturen. Så jag tänkte att de kanske skulle passa ihop, men jag vet inte. Hon är ju snäll, ordentlig, konstälskare, hon har jobb och så här, liksom det. Det är bra, men vi får se hur det artar sig mellan dem. Hon är inte här tyvärr, det är bara alla de där gamla simmarna. Jaha, det står att han fick så här, Jack fick DJ-färdigheten. Bara för att han står och lyssnar på när det händer saker här. Ja, men det här, finns det ingen, kan man inte beställa mat härifrån? Nej, för nu gick hon. Hej då. Här är någonting som jag plockat ihop sen någon annan gång när jag spelat här. Typ jag brukar åka hit med mina simmar. Nej, inte den. Vi kan bada tillsammans. Nej, men typ det här gjorde jag någon gång. När jag hade värsta klubbträffen med hela Kimi Power-familjen och så. Så då hade de värsta festen här. Och sen, ja, den här satte jag dit. För jag har ju berättat det. Att mina simmar, varje gång de är ute utanför huset, då måste de duscha, för de blir alltid så himla smutsiga. Och en del av er skriver att ah, men, ni kan bara tvätta händerna och så här, liksom, så som jag gjorde med Jack innan jag skaffade en dusch till honom. Men liksom jag tänkte att jag pallar det. Det liksom, går ju fortare och blir ren när man duschar typ, än att stå och tvätta händerna tre gånger. Nej, men jag satt i dusch typ var jag än går. Jaha, nej men det här var ju kul, inte längre. Han går. Men här, nu är det tyst och alla bara står här. Oj, nu kommer hjärtan här, vad händer va? Mm-hmm, jag hoppas det är ni två som håller på att flörta med varandra och ingen annan. Va, vad ska du göra? Jaha, du ska prata med honom. Jag tror han skulle ta över DJ-båset och bli värsta cool här. Nu kanske. Beställ mat. Ta chips. David gjorde sin hobo-challenge för det var gratis och han levde liksom på chips ett tag. Men liksom, kringla. Varför inte? Det är ju gratis, precis. Alla ska gå hit nu bara för att jag ska gå hit. Oh. Jo, jag måste ta en sak med er. Nu kommer inte alla i hela min kanal som tittar på Sims se det här. Men det här är en grej som jag stör mig på. I mitt senaste avsnitt, som ni jättegärna får kolla in, då visar jag byggen som jag har gjort. Ja, ska se, jag kan ta den, eller typ, vi tar den här, jag menar. I alla fall, då visar jag byggen, och så skrev jag i videon att man förstorar saker med å. Så, ni såg där, nu trycker jag på tangenten å. Och sen så skrev jag att man kan inte förminska grejer. Och tekniskt sett, för jag har inte kommit fram till någonting som kan liksom antyda att man kan förminska grejer, och då menar jag förminska som att man förminskar ifrån dens alltså originalstorlek. För det går inte, utan man kan bara förminska den liksom, om man säger så, till dens originalstorlek. Så det var massa som skrev i kommentarer, man kan visst förminska, man ska trycka på fnutten med brev, frågetecken till höger. Skitsamma i alla fall. Men det jag menar när man säger förminska, då är att alltså, man ska förminska ifrån dens originalstorlek. Nej, men alltså, det här verkar rätt så dött, det här partiet. Han får äta chips i alla fall. Varför inte ta en paus tills vi är hemma och han ska gå på jobbet och sådär, tänker jag. Så att se vad som händer på hans första dag på jobbet. Jag tror det är hans första dag. Det borde vara hans första dag. Mm. För som sagt, det verkar rätt så dött här, så ni ska liksom slippa genomlida här. Jag ska bara kolla dubbelkoll här, så att det inte är någon intressant person. Nej. Ja, vi sticker nog från den här festen. Jag ska ta minus pengar och allt det där. Minus 10 pengar. Ja, ni vet vad jag menar. Vi ses snart. Hej igen! Jag åkte inte hem för att jag skulle hämta en till chips. Men sen så blev det inte så. För att vi började prata med bartenden här tydligen. Och hon verkade ganska trevlig. Och ja. Det var väl det jag ville visa. Typ att jag höll på att skaffa en vän här som funkade ganska bra. Hon gillar naturen och såna grejer. Så hon funkar bra tillsammans med Jack. Men så att det jag skulle komma fram till var att det var inte helt liksom värdelöst att gå på den här festen. Och säga så, det var klart inte var det. Men i alla fall, vi ses när han är hemma nu, okej. Undrar vad han drömmer om. Här har vi lille Mörtbert och nu har han sovit hela natten, Jack. Och som ni ser där har han fått lite tavlor också. Och det är så att han har ju börjat på ett nytt jobb. Ja, som jag har pratat om i denna video och allting så. Så han börjat måla lite, så jag tänkte att det är bra om han målar lite så att han kan komma in i sitt nya jobb och prata lite med Ambris kamrater och sådana saker. Som ni ser behöver han göra väldigt mycket. Gå på toa, äta.
han behövde göra väldigt mycket, men ja, det får gå undan helt enkelt, för nu är det bråttom. En del tyckte i förra avsnittet av Hobo Challenge då att jag skulle skaffa åtminstone en spis och disco, alltså en disco, vad säger man? Ja, skitsamma. Alltså ett handfat i köket för att det skulle typ räknas som ett kök. Och jag vet inte, liksom, jag känner inte att det måste inte ha en spis för att räknas som ett kök liksom så. Men jag tänkte att jag kan skaffa... tråk. Vi får fixa det där sen när han har ätit för att det får prioriteras. Han har en gammal fisk här. Och den borde inte gått ut än om 2 dagar, så den kan han äta. Men ja, jag funderar på, vi ska kolla in spis efter att han har ätit, så att vi får det överstökat liksom. Hur mycket det kostar, för ni ser han har inte så grymt mycket pengar. Och han börjar om en timme. Kom igen och ät fort då. Kom igen. Nu, så. Okej, han... inte ersätta. Vi kan laga, för att han kan en hel del. Och sen här, alltså han måste göra så mycket här ute. Han måste ta hand om sin trädgård och så. Och jag pratade om förra avsnittet. Nu måste han gå. Shit, alltså nu blev det bråttom här. Är du klar eller? Nej, du går. Jag tror du är klar. och den där, vi gör så där. Diskar den där. Så, nu är Jackis iväg på sitt nya jobb. Det blir mycket här nu. Okej, det är så här. Att han måste verkligen fixa sin gård. För att det är någonting som hjälper honom jättemycket i livet. Och har liksom gjort det sen han började här i Sims. Med att få pengar. Och i mitt förra avsnitt då så pratade jag om... Nu har han det jättetråkigt. Alltså det kommer hela tiden någonting när jag ska... Vi tar den här, så. Nej, man kan inte gå in i hans inventory. Jag bara, vad är inventoriet? Så här, blev knas i huvudet. Alltså det jag skulle visa var att i inventory så har han jättemycket rosor. Jag hinner aldrig prata klart innan någonting. Okej, han har jättemycket rosor och när man får ihop massa rosor då kostar de alltså... Man får massa pengar när man säljer dem, så nu. Som ni säger, han kommer få 600 när han säljer 88 rosor. Så jag samlar ju mest på rosor. Så nu, då gör vi det. Nu har han 1000 pengar, alltså kan ni fatta det eller? Och så står det saket här. Ja, Jack har blivit befordrad. Det måste inte varit hans första dag på jobbet då. Gud, vart har jag varit någonstans? Instängd i en liten låda eller något, jag vet inte. Här tjänar han nu 2 simdaler mer i timmen. Vilket blir totalt 23 simdaler i timmen. Och så står det saker. Han kan forska om konstverksreferenser på datorn, tror jag det står. Ja, saker. Hans nästa pass är på tisdag. Imorgon helt enkelt. Så det är som vanligt. Okej, vad säger du Jackis? Du har jättetråkigt och jag har ju liksom inte så mycket att erbjuda för någon som har så tråkigt som du. Nej, så alltså gör your thing här liksom. Jag tror vi kan ta vattna först och sen kan vi ta rensa ogräs. Det känns som att de är akut behov av båda två nu, så det spelar ingen roll vilken ordning jag tar. Och sen tar vi skörda allt och sen kan vi sälja jättemycket. Och sen efter det så kan vi köpa spis. Så har vi det gjort. Jag tänkte först att man skulle köpa en grill. För att han har ju lärt sig att grilla där borta ganska mycket. Så då tänkte jag liksom att liksom man behöver ju ingen spis. Så då kan man lika med ha en grill ute. Men varför inte, det är ju bra att ha en spis. Så då måste man köpa brandalarm till. För att jag tänker inte ha en spis inne i mitt hus. Oh, vad gör han nu? Vad tror du att jag tar på mig? Det finns inga växter borta, det kan jag lova dig. Ja, så jag pratar om någonting. Han har jättetråkigt. Alltså. Men du måste göra det, Jackis, för din inkomst och såna grejer. Titta här nu. Du ser, vi har fått upp till 50 rosor. Oj. Det ryktas som att någon galen fest. Nej, jag vill inte följa med den här gången, tyvärr. Vi har lite annat för oss just nu. Gamla Robin, tror du va? De bor där borta. Ja. Ja, men nu är det natt. Alltså, tiden går fort när man jobbar och ja, är borta om dagarna och så. Men det här... Snart när han har skördat klart allt och ska göra alla andra sina behov så tänkte jag skulle visa hur mycket mer han kommer få när han ska sälja sina rosor. Åh gud, alltså han kommer ju typ dö av tråkighet. Okej, du får gå på toa först för att det är ganska prioriterat. Och sen skapa en klassisk målning så kommer han kanske få lite kul, tänker jag. Och det är ganska viktigt. Kom igen nu då! Nej, han sket i det. Okej. Vad duschar du för någonting? Nej, du tar bara en vanlig dusch. Okej, då går vi in här.
Vi kan tända här nu för att ni ska se lite mer, för jag förstår att det är lite, lite mörkt. Ja, då ska vi se. Vi har 80 rosor. Oh my god. Och då kommer man få 613. Alltså shit. De här rosorna alltså. Jag är värsta floristen. Eller jacke, men ja. Och så säljer jag alltid de här blommorna, eller vad det är. Lejon och gap och sådana grejer. För att, ja. Man har liksom inte så mycket annan användning för dem. Men man kan fiska med dem och så. Och sen, ja, de här grejerna använder jag för bland annat äta. Och typ fiska. Och löken använder man för att göra typ såhär någon korvgryta eller någonting. Så, alltså han har ju liksom 2000 i pengar nu, alltså shit. Och han behöver ha kul. Men han skiter ju i mitt förslag här. Han kan inte göra det för att han är så obekväm liksom. Han är så spänd. Du, jag skulle tycka det var jättekul att måla om jag var spänd. Ja, vi gör väl så här då. Så, och sen så tar vi och köper en spis. För Jolo, du vet. Jag har ju jättemycket pengar nu. Eller Jack. Så spis. Och jag är ju så här liksom, jag vill gärna ha en ganska dyr spis. Den här till exempel, den litar jag ju inte alls på. Då ska jag säga, har vi Polytly 3. 5 har vi på den här. 8, wow. Och det här är ingenting, nej. Det blir bara bättre och bättre här liksom. Och sen om jag tar den här, då tar jag typ slut på alla mina pengar. Den här skulle vi kunna ta. Har vi typ rosa? Det skulle matcha allt annat. Den här skulle matcha bänken. Så här. Sönder. Vad heter det? Så här, gul och krasslig. Jag vet inte. Så brandalarm liksom är bra att ha, tror jag. Jag har funderat lite kring brandalarmet. Men jag känner liksom att man är ju ändå i rummet när det brinner. Så man hör ju det. Och om man har den här, har en del sagt i kommentarerna, att då kan det komma brandman, tror jag. Jag vet inte, jag lyssnar på vad ni säger i kommentarerna ibland. Inte alla gånger. Nej. Vad var det med? Just det, jag tänkte jag skulle skaffa något kul åt han. Och oftast är det ju då kul i form av elektronikgrejer. Men jag tänkte om man kunde typ köpa ett schackbord kanske. Eller? För det här liksom duger ju inte åt herren. Den här skapar kul, men jag tycker inte det är värt pengarna liksom. Det är inte så mycket, och sen så dör den jättefort, så då är ännu en planta att ta hand om. Det är svintråkigt. Vad tycker ni? Vi har stereo. Han borde få skaffa en stereo nu ju. Och den får ju stå på golvet, så det är ju bara att köra. Ja, för han har ju alla sina rum. Det är liksom inga konstigheter, det är bara att köra. Vi köper en stereo, men gud, den var ju asbillig. Nu blir det fest hemma hos Jackis, hörrni. Alla är bjudna. Kom igen nu då, Jackis. Alltså, lyssna på. Jag tror det är som man tar det. Va? T-O-I-N-pop. Okej. Lyssna på pop. Det låter som du kommer gilla det. Titta nu. Men om du dansar till. Dansa. Jag bryr mig inte om alla andra behov du har just nu. Vi ska dansa. Ja, liksom, nu har jag skaffat en spis. Och han har skaffat massa nya vänner. Så min lilla plan med att han vet, kanske ska någon gång få en partner liksom, det, ja, det är på gång nu. Och hon var väldigt trevlig, hon älskar naturen precis som han. Och ja, jag tänkte det var det för det här avsnittet. Ni har fått vara och sett lite vad han kan få ut av sitt nya jobb. Och jag har skaffat både spis och stereo. Du vet, det händer grejer här nu. Det händer grejer. Ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hej då!